Hans tjej och han har levt ihop i ganska många år. Men så en dag då händer något han inte alls förstår. När han kom hem från jobbet, ja då fanns hon inte där. På en lapp har skrivit att en annan hon har kär. På lappen stod det också nya killen heter Bill. Och han har en väldigt läcker Cadillac det vill. Han klär sig snyggt och prydligt och hans firma den går bra. Till skillnad mot dig din slusk är han den jag vill ha. Kärleken kan vara bräcklig som glas. När man minst anar så går den i kras. Plötsligt en dag blir det hej. Förbannad som ni säkert kan förstå. Hennes kläder kastade han ut och sen tände han på. Lågorna och röken steg rakt upp mot himlens höjd. Han sprättade en vers och på och kände sig rätt nöjd. Efter några bira börjar åter livet le. Han promenerar in mot stan och ser en cabriolet. I framsätet där sitter det ett nyförälskat par. Då slänger han mot bilen sista ölen han har kvar. Kärleken kan vara bräcklig som glas. När man minst anar så går den i kras. Plötsligt en dag blir det hej då tack. På grund av en kille i en Cadillac. Han missar målet och bakom Karlssons häck försvinner Hallikbilen med tjutande däck. Med tårfyllda ögon står han och ser på. Censuren tvingar mig ta bort det som han tänker då. Hans flickvän hon är borta och ölen den är slut. Och inte nog med det, han blir snart haffad av en snut. Varför blir man stämplad som om man var kriminell? För att man vill ge en kille i en Cadillac en smäll. Kärleken kan vara bräcklig som glas. När man minst anar så går den i kras. Plötsligt en dag blir det hej då tack. På grund av en kille i en Cadillac.